Hej, välkommen till Zelda Windwaker HD. I förhållande så klarade jag av Wind Temple. Och så, fick reda på att jag behövde leta efter Triforce Shards. Och Shards då, först och främst. Idag så ska vi börja med att kolla in en viss chart som vi redan har. Den heter, vi ska se, Incredible Chart. Och jag kollade upp lite vad den här innebar. Och det är att, den visar alla shards och charts. Ja, ni ser ju att jag har ju redan fått en shard. Det fick jag ju för ett tag sedan. Men ja, det vi ska göra nu egentligen. För vi har redan fått två charts. Vi har fått chart 2 och 3. Men nu ska vi hitta den första. Och den hittar vi på denna ön som vi såg på kartan. Ja, ni ser ju det liksom. Så först nu då idag så ska vi ta oss dit helt enkelt. Och det gör vi genom att använda våran Ballad of the Gales, såklart. Och ja, de här shardsen då, de kan man liksom lösa in typ. Eller man kan liksom, man kan ge dem till Tingle. Så fixar han liksom, ja, decipherar dem liksom. Han visar oss var shardsen ligger. Lite komplicerat med shards och shards, men ja. Shards är ju i alla fall bitarna liksom, och shardsen är ju kartorna. Men ja, vi sticker till, vi ska se, söderut. Åt det här hållet. Typ, ish, här borta. Den enda ön vi har kvar faktiskt. Har vi någon bait? Aj, aj, aj. Nej, det har vi inte, hörni. Det är lite jobbigt. Kan vi hitta det någonstans här? Finns det någon tingle? Har vi inte en tingle chart? Eller vad säger jag? Beetle chart? Jag tror det. Möjligtvis. Jo, där. Finns det någon i närheten? Det finns en just här. Vad sägs om att vi åker hit då? Alltså jag hoppas att det finns bait här nu. Annars så kommer jag typ bara sticka till närmsta ö och hitta den någon annanstans. Klippa tills jag hittar det liksom. För det är ganska långtråkigt. Shit vad de åker mopperna ut. Kanske ni hör det. Vi ska se. Har du någon bait eller? Please. Nej, det har han inte. Aj, aj, aj. Då får vi gå ut. Och så gör vi så här. Jag åker ifrån här. Och så ses vi när jag hittar lite bait. Okidoki. Då har jag köpt lite bait. På Windfall faktiskt. Nu är det dags att dra söderut igen. Mot denna ön då. Är det väl? Jep. Vi kan ta fram baitet så länge. Sådär. Så får vi se vad fisken säger om den här sista ön då som vi har att hitta. Först och främst måste vi hitta fisken. Var är han? Borde vara han. Jag tyckte jag såg honom där borta nu. Jep, där är han. Vi åker dit först. Tydligen så ska man typ bara spränga något hål. Och så får man en chart där inne. Vi ska se det. Vad heter ön? Det är en bra fråga. Hoy Smarfry. Yeah, I've heard. Bla bla bla. Sea chart. Yes. Nu ska vi se. Vad heter ön? Den heter Islet of Steel. Okej. Okay. Intressant namn. Då ska vi se. Tell me, Smarfry. Have you ever heard of the fabled set of Triumph Forks? Det är ju Triforce shards faktiskt. Lite intressant. Well, it's right there, my young fry. On that island, you know. A chart showing you where to find them. Of course, getting it's the hard part. And that's all the info I've got to offer. Ja, trevligt. Något som jag redan visste. Ja. Då vet vi det. Att det finns någonting här. Intressant. Hur ska vi komma in dit? Det är frågan. Ska vi spränga denna? Det tänker jag är enklaste sätt att komma in. Något sånt. Den här känns lite farlig, den här. Hejdå, spräng bort. Away, please. Nu sticker vi. In hit. Jag tror det är så det funkar, va? Wow. Okej, man behövde inte spränga någonting. Eller man behövde spränga den nu för sig. Okej, här var det i alla fall. Ja, det var ju inte så himla svårt att komma hit. Vi bara spränga den där båten egentligen. Okej, då kör vi Wind Track Room som vanligt. Brukar ju vara det. Sådär.
Wind's Requiem. All right. Då händer någonting där framme, ja. Triforcen lyser upp. Och bam, vi har en kista. Wow. Så här har vi den sista, eller ja, den första egentligen då. Triforce-charten då. Vi ska se. Precis. You can't read it yourself, so you'll have to get it deciphered somewhere. Och jag har hört att det ska kosta ganska mycket att decipra. Men ja, det får väl kosta vad det kostar helt enkelt. För jag menar, det krävs ju för att klara spelet. Och vi har ändå ganska mycket rupees, det ska vi vara noga med att säga. Vi har ju 3000 rupees nästan. Så det borde ju räcka nu egentligen. Men ja, jag tror bara vi drar till Tingle direkt faktiskt utan att kolla. Eller borde vi kolla vad som finns här? Kanske vi borde. Jag vet inte vad som skulle kunna finnas typ. Jag vet inte ens hur vi ska kunna ta oss upp på den här. Går det liksom? Jag är inte så säker på det. Jo, det är någonting där uppe. Ja, ja, skitsamma. Vi gör det någon annan gång. Nu drar vi till Tingle Island. Och decipher lite charts. Där är det. Gött. Vi har ju alla tre nu. Det finns bara 3 charts. Sen finns det ju 9 charts, va? Det tror jag. Men ja, de får man ju med hjälp av de här 3. Plus att man bara hittar dem på vissa ställen. Vi har ju den här kartan så vi kan se var alla ligger. Det är ganska bra. Men ja, vi sticker hit till Tingle Island. Och så får vi se vad Tingle säger. Han borde kunna visa oss var de ligger. Jag läste att det skulle ta lång tid. Jag vet inte om man måste typ så här vänta en massa. Det gör ju inte mycket för vi kan ju bara liksom ta andra shards som vi redan vet var de finns liksom. Så det är lugnt på så sätt. Tingle är där. Tjena. Då ska vi se. Oh, Mr. Ferry, I've been longing to see you, sir. What should we play? What do you want to play? What? You're not here to play? That fragrant musty scent. Sir, you have found a chart. Splendid, splendid. Show me. Why? You can't read that chart in its current state. Impossible, sir. Would you like me to decipher it for you? For 398 rupees? Sure. Antar det. Det var inte jättemycket ändå. Tingle. Kululimpa. Become readable. Ja, det tog inte så lång tid alls ju. You got your chart deciphered. Now we can use it to find a piece of the Triforce. Look at your sea charts on the map screen to check its location. Okay. Would you like me to decipher another chart for 398 rubies? Sure. Vi tar väl alla 3 då antar jag. Tingle. Kulu limpa. Become readable. Okej. Okay. Nice referens till Majora's Mask. Det där med tingle, kulu limpa. Vi kör väl den sista med. Det var inte himla dyrt. Jag tror det skulle vara typ så här 1000 rubies. Wow. Nej, det var billigt ju. Ja, billigt och billigt. Vi är rika helt enkelt. så där. Mr. Ferry, you must try very hard to find treasure. When you select and open this chart on the map screen, the place where the treasure is will shine forth. Then just go to that place and rely on your chart to help you find the treasure. Okej. Okay. Då så. Då hoppar vi ner till båten igen. Aj. Och så bör vi leta efter lite shards då helt enkelt. Vi har redan fått en som jag sa. Men det är ett par till kvar då. Så vi gör så här, vi öppnar. De här, vänta vi ska se. Ja, vi har redan öppnat 2 av de här, ja just det. Sådär. Men ja, jag vet inte riktigt var de här finns då. Det kanske jag borde kolla upp. Det ska jag nog göra. Okej, okay, så ja, den första här då. Den befinner sig på Great Fish Isle. Och det är väl inte så långt ifrån här va? Det är väl där, ja precis. Så vi kan väl egentligen bara åka dit. Åt det här hållet va? Nej, inte riktigt. Åt det hållet. Nej, inte riktigt igen. Inte är det mer åt det här hållet? Nej, det är tvärtom. Precis, okej. Okay. Jag har koll på det här så. Vänta, är det inte bara den som är där borta typ? Jo, men det är det ju. Det kanske är bättre att bara kolla på omgivningen. Det kan vara bättre faktiskt. Ja, vi sticker dit i alla fall. Det verkar som att det bara är som en vanlig treasure chart egentligen. Att man bara lyfter upp dem liksom. Så vi tar väl de 3 först egentligen här. Sen har vi lite vanliga treasure charts kvar egentligen.
Men jag tänker att vi tar de här Triforce-chartsen först. Och sen kan vi fixa det andra då. Men ja, vi ska se nu. Var kan denna finnas då? Den borde väl lysa upp här. Ja, precis. Där. Jaha. Trevligt. Alltså jag känner nu att vi börjar närma oss slutet, hörni. Det är inte jättemycket kvar nu av spelet, tror jag inte. Efter de här Triforce-chartsen. Så där, då har vi den första. Trevligt. Det var ju easy peasy. Okej. Okay. You got a Triforce shard. Now you only need 6 more. Okej, okay, så det finns bara 8 stycken då alltså. All right. Vi kör väl andra Triforce-charten då också. Och den hittar vi på Stonewatcher Island. Det var C5, det borde vara där, ja. Vi kan nästan segla dit egentligen. Nu ska vi se, det borde vara åt det hållet. Nej, det var det inte alls. Då är det väl åt det här hållet. Precis. Då åker vi dit helt enkelt. Det är väl inte svårare än så. Yes. Är det den ön som är där då antar jag? Ja, det verkar det vara. Då åker vi dit. Sen ser jag att det här är visst Triforce Shard 3 som vi hittar just nu. Men, alltså, ja. För Triforce Shard 2 hittar vi tydligen på Private Oasis. Men den är vi väl på väg mot nu egentligen kan man väl säga. Typ, ish. Jag vet inte. Jag tänker, vi tar Shardsen först och sen kollar vi på, ja, de resterande bitarna liksom. Men, ja, detta är väl Stonewatcher Island va? Japp. Yep. Vänta, vad var det för båt jag ser i bakgrunden? Det kanske alltid varit där. Ja. Ja, där är den. Det är väl bara att gå dit och ta den antar jag. Inte svårare än så. Jag tror jag kollar på var den är just nu. Typ där. Kan det vara så? Yes, det var det. Trevligt. Då har vi ännu en Triforce Shard. Det går ju skitbra det här ju. då ska vi se. Jep, ännu en Triforce Shard. Gött. Nu ska vi se då. Triforce Shard nummer 3 då alltså. Det är ju denna. Den hittar vi på Cliff Plateau Isles. G6. Borde vara här någonstans. Här ja, okej. Okay, ja, det är långt bort. Då får vi ju warpa till den. Det går ju inte segla dit. Eller går det, men det tar tid. Vi ska se. Något sånt där kör vi. Okej. Okay. Alltså det finns ju fortfarande det här med Forest Haven-questen egentligen. Det har jag inte gjort än. Det får jag väl göra liksom... Ja, jag vet inte när jag ska göra det. Efter jag har fått alla Triforce Shards kanske. Kanske blir ganska lagom. Vi får se till att göra det helt enkelt. Men nu är vi på väg hit. Det borde väl vara här borta va? Ja, nej, det är inte säkert. Det skulle kunna vara den. Det är nog den faktiskt. Vi drar hit då i alla fall. Jag ser att det är många så här... Eller jag ser en egentligen. Med Ghost Ship. Den ska bli intressant. Här har vi den i alla fall. Nummer 3. Kan det vara där? Calculator den. Yes, det gjorde jag. Trevligt. Oj, vad var det här? Det var ingenting. Är vi hitåt då? Vi ska se. Där kanske den var. Yes, där var den. Oj. Vad hände med katsen? Försvann den? Jag vet inte. Jag kanske skippar den. Jag vet faktiskt inte. Där fick vi den i alla fall. Den såg lite annorlunda ut, men alla har väl gjort det kanske. Om vi kollar här inne så ser vi väl hur det ser ut för oss, va? Eller? Kan man inte göra det? Tyckte jag kunde se hur många hade innan. Jo, här. Ja, det såg jag nog på min... Ja, just det. Här ser vi hela i alla fall. Jag såg nog det på title-screenen eller sådär. Okej, okay, men då har vi fått alla dem. Vi har använt alla Triforce Shards. Så nu är det egentligen bara att... kolla på vår Incredible Chart. Och så... Okej, okay, ja precis. Och så tar vi de som är kvar. Vi kan ju börja med den som är längst upp till höger där uppe. Nej. Vi börjar med Private Oasis, E5. Ja, jag ser var den är nu. Kan vi warpa närmare? Jag är inte så säker på det. Oj. Vi kan ju försöka i alla fall. Private Oasis går vi till i alla fall.
Ja, det verkar inte gå att warpa dit. Vi kan warpa till Tower of the Gods. Det är väl ganska nära. Okej. Det ska tydligen vara en labyrint under. Hur kommer man under Pirate Oasis då? Jag tror inte vi kan det. Eller? Kan vi det? Det känns som... Jag tror inte vi kan det. Det känns inte som det. Vi kollar väl i alla fall. Men det känns som att det inte ska gå än riktigt. En väldigt bra fråga. Vi går dit och kollar. Det känns som att jag redan varit där och kollat en gång typ. Men vi går väl och kollar en gång till, antar jag. Det borde ju gå. Alltså, det står att det är under Private Oasis. Så det borde ju finnas något sätt att komma under. Vi ska se det. Kan det vara typ... Ja, vi går upp och kollar. Hoppas att man inte behöver göra hela questen först innan man kan få den här. För det kommer ju ta en stund. Man behöver ju en massa joy pendants typ. Vi ska se det. Vi går upp här. Någonstans borde det finnas ett hål typ. Och vi går runt här. Här finns en sån. Den är väl död typ. Här kanske? Oh. Nej. Det var nog inte där. Det ser nog ut som att vi måste göra en quest ändå alltså. Eller? Vad står det här? Miss Mary's Cabana, property of Windfall Island's lovely teacher. Visitors not welcome, the management. För vi kan väl inte komma in där va? Det tror jag inte. Don't touch me with those filthy hands, you mischievous little scamp. This cabana belongs to the master and the master alone. You grimy, trespassing little scoundrel. Away with you, away I say. Okej. Ja, jag tror vi ska upp dit egentligen. Men det är väl ganska omöjligt nu. Som det ser ut just nu. Så ja, den här kan man nog inte riktigt ta då alltså. Det var ju synd. För vi kan inte på något sätt typ... Fast vi kan ju hookshotta nu för sig. Vad händer om vi hookshottar? Att jag ska bara göra så här. Det borde ju gå. Eller? Går det inte hookshot? Jo, det går till dem. Kom igen. Varför går inte det? Är det för långt ifrån? Nu! Nice! Okej. Okay. Jaha. Vad är det för... Oh shit. Okej, okay, vad är det för kista här uppe? Kan det vara... Det är så lätt att det här är Triforce Shardon. I så fall tror jag att jag typ att skippa en hel del. Jag fick en treasure charge. Wow. Okej. Okay. Jaha, vad är det här då? Finns det något här? Nej, vänta lite bara. Okej, så här. Okej, men det här skulle man nog inte kunna göra. Men det gjorde jag nu i alla fall. Jaha. Men hur ska man komma under Private Oasis? Undrar jag lite. Det känns väl lite omöjligt, typ. För nu har jag ändå kommit upp hit, som jag tror inte att jag skulle kunna det egentligen. Eller kanske jag skulle. Jag vet inte. Men det känns ju lite som att det måste vara inuti själva huset i alla fall. Men om det inte är typ här under, men det tror jag inte. Jag tror inte vi kan göra det här. Vi får nog vänta tills vi har fått en massa... vad heter det? Joy Pendants. Det måste ju vara så. Så istället får vi ta oss till nästa. Triforce Shard då. Och nu ska vi se. Ghost Ship Shard. Har vi den? Jag tror det va? Det borde vi ha. Kom igen. Nej, vi har inte den. Vi har inte Ghost Ship Shard. Chart. Hur får vi den då? Den får vi... vänta, vi ska se. A6 står det. Diamond Step Island. Okej. Okay. Vi drar väl till A6 Diamond Step Island då. Men... Är det bara så lätt? Jag antar det. Kan vi dra till A6? Det borde vara... Där, ja, precis. Vi försöker warpa dit. Så får vi se om det är rätt eller inte. Hoppas att det är det, för annars har jag ingen aning faktiskt. Finns ingen bra warp dit riktigt. Det är väl denna då, outset. Det var lite luddig den beskrivningen.
Man ska det står att man ska få Ghost Chip Chart därifrån. Frågan är hur, det vet jag inte riktigt. Ska man finisha the Ghost Chip? Hur man nu gör det. Det får vi se. Vi ska upp hit i alla fall nu. Så vi åker hitåt. Borde ju vara den där uppe, va? Mm. Då åker vi dit. Vi kör lite timelapse. Okej, så jag börjar närma mig nu. Hur ska vi ta oss upp hit? Jag antar att vi ska kunna hookshotta på något sätt. Vad finns det där uppe? Det finns någon sorts stubbe. Men kan man hookshotta från härifrån? Ja, det kan man. Okej, okay. Då så. Då är det bara jag så ju. All right, här borde vi kunna få en Triforce Shard då på något sätt. Vad är detta för något? Ska vi hamra ner den eller ska vi bara ställa spåren? Nej, det hjälpte inte. Vänta, vadå? Ska vi bara hookshotta härifrån kanske? Det kan vara så lätt. Det kan det faktiskt. Härifrån då? Antar att vi ska ännu längre upp. Precis. Där kör vi då. Okej. Okay. Vi är på väg uppåt. Ännu en till. Oh, nu kommer en sån. Hej då. Jaha. Vi hoppar väl ner hit då. All right. Vad kan det finnas här då? En treasure chart någonstans kanske? Eller en sån där. Vänta, vad är det här för grej? Jo. En teleportör. Det kan ju finnas en Triforce Shard här någonstans. Jag hoppas på det. Den här kan vi spränga. Vi gör väl det då. Något sånt här. Här kan vi också spränga. Hur vill de nu att man ska göra? Vi testar den här först antar jag. Vi vill bara få att den så gött. Nu kan vi köra. Bra är detta? Bara att testa. Oh shit, här var det lite fiender. Oh. Vi dödar dem här. Jag tror bara vi ska typ testa tills vi klarar av det här. Det verkar lite som det. Så vi testar väl denna då. Vi kan spränga de här två med. Why not? Då gör vi så. Vi hoppar in i denna. Till slut så kommer vi väl fram. Antar jag bara. Till någon slutdestination. Nu kommer vi tillbaka hit. Det var inte så bra. Då gäller det, oh my god. Det gäller att komma ihåg liksom vilken man ska in i. Det verkar ju vara denna nu va? Den tog ju oss vidare i alla fall. Här så ska man inte ta den som är jämt oss nu då. Utan vi testar väl att ta... Vi får väl testa den antar jag. Hoppas på det bästa nu. Kom igen. Den var inte rätt. Ajajaj. Då är det väl en tredje här då. Så det här är bara att testa till, ja, tills man får rätt helt enkelt. Kanske inte så roligt men ja. Så är det helt enkelt. Inte så mycket åt saken. Vi tar väl bara den högra nu då. Borde ju funka kan man ju tycka. Annars så är det lite konstigt. Annars vet jag inte. Jo, detta var rätt. Nu däremot. Alltså, kan det vara så lätt att det är denna? Skulle för sig... Ja, det måste typ vara. Vi testar den. Det kan ju vara så lätt att det är denna nu. Är det inte det dock så känner man ju sig lite dum. Det var inte den här. Ajajaj. All right. Nu ska vi se. Testa den vänstra för det var högra innan. Jag tänker i den logiken lite. Men ja, det är 50-50 så jag menar, vad ska man göra? Vi hoppas på resten nu boys. Kom igen. Ge mig rätt väg nu. Var det rätt väg? Det var rätt väg. Gött. Okej, nice. Här har vi kista. Kan det vara så lätt att vi får en liten Triforce Shard nu? Det vore ju extremt nice. Kom igen. En Ghost Chip Shard, just det ja. Det var den vi skulle få, så var det. Nice. Vad gör vi med den frågan? Ja, vi har ju lite några minuter kvar här nu på avsnittet. Så vi skulle väl kunna kolla det. Frågan är var vi har den. Vi har den någonstans här. Där var den. Okej. Okay. Jag tror jag förstår. Den, beroende på vilken månad det är, så befinner den sig på olika ställen liksom. Just nu befinner den sig på
tror det är 5, eller seven, vad blir det, 7 star någonting. Finns inte någon sån ö liksom? Vad ligger den? 7 Star Isles. Alltså det ser inte ut som den på bilden. Där var den. Starbelt Archipelago. Där befinner den sig just nu. Så om vi, okej, okay, ja, om vi är snabba nu då och tar oss dit liksom. Hoppas det finns någon bra warp där nu då. Så borde vi kunna hitta skeppet. Men frågan är, vad gör det liksom om vi hittar skeppet? Kan vi göra någonting då? Jag vet inte. Vi får väl hoppas det. Vi warpar dit i alla fall. Finns det någon warp där eller? Ja, inte riktigt. Det finns ju Dragon Roost. Får väl funka, antar jag. Sen kan du ju warpa liksom när som helst. Den kan ju försvinna. Om månaden ändrar sig liksom. Men får väl hoppas att månen stannar samma nu. Ett par nätter i alla fall. Det kan du göra ibland. Vi ska se det. Det måste ju vara... Är det den? Ja, det är det. Det är ju åt det här hållet då, va? Typ ner dit. Andra hållet, sa du. Hitåt är det. Ja, jag tror jag ser det där borta. Vi kör lite timelapse. Okej, hörni. Jag tror jag ser det just nu. Borde ju vara det skeppet som är där borta. Ser lite spöklikt ut. Vi har ju redan sett det här skeppet en gång tidigare. Men jag visste inte vad jag skulle göra då. Jag vet inte riktigt vad jag ska göra nu heller dock. Så det kan bli lite hur som helst här. Det är liksom osynligt upp. Typ. Eller man kan väl inte riktigt åka in i det. Wow! Oh my god, vad händer? Nu kunde vi tydligen det. Okej, det här är läskigt. Kan vi gå på det här golvet? Det kan vi, men vi har lite fiender. Vi har ett spöke till exempel. Ah, han är typ osynlig. Eller han är... Vi kan inte döda honom på något vis i alla fall. Åh, vad är det här för skit? Åh! Oh! Redead. Bort från honom. Han är läskig. Okej, okay, Redeads, de hatar man ju lite liksom. Så är det ju. Efter att ha spelat Ocarina of Time. Som liten. Eller ja, liten och liten. Var typ 10 kanske, 11. Hur är man typ ganska liten. Okej, okay, hur ska vi göra med detta? Så. Nej. Jo, nu brändes den upp. Nice. Vad ska du göra nu då? Noob. Wow! Vad händer? Åh, oh, nej. Ja, oh, nej, det är typ tvärtom nu. Ah, shit. Hur ska jag göra med detta då? Aj. Så. Kan jag ta typ... Hur ska jag göra? Hookshot. Aj. Oh my god, vad händer? Nu ska vi se. Tjena, tjena. Nej, han är i mig igen. Gäller att tänka tvärtom. Okej. Okay. Bam. Jag tror man måste typ få dem i sig, för annars så tror jag inte man kan döda dem på något sätt. Lite dumt kanske, men så är det. Kom igen, aj. Jag vill inte dö här i skeppet. Okej, nu ska vi se en till här. Så är gött. Och så huvudet. Kom igen, dö. Dö med dig, så. När han lever. Kom igen. Så ja. Nu är han död. Wow. Lite eld. Här har vi en sån här med. De är lite tråkiga. Där borta är den nu. Jag heter en Whisprobe. Så. Är han inte död efter den? Nej, det är han inte. Tjoff. Nu dog de, va? Ja, precis. Lite magi och sådär. Nice. Men det var det allt. Är det så lätt alltså? Att få en treasure shard. Ja, det är det alltså. Wow. Jaha. Det var mysteriet om Ghost Chip. Det var inte så himla mysteriefullt. Men ja. En Triforce shard fick vi i alla fall. Och wow, vad händer? Där är vi ute. Okej, okay. Det är morgon nu i alla fall. Det är skönt. Jaha, det var lite weird, men ja. Fick vi en till Triforce Shard. Det var väl Triforce Shard nummer 3 tror jag var. Ja, men precis. Nej, det var inte alls. Det var nummer 2. Okej, okay, nej. 4 var det till och med. Okej. Okay. Ja, nice. Men nu ska vi nog avsluta. Så i nästa avsnitt så ska vi nog fortsätta hitta lite mer Triforce Shards. Ja, tack så mycket för att ni har kollat. Om ni gillade videon så är det bara ge en like. Så ses vi i nästa avsnitt. Så ja, hej då!